bästa med sommaren, Anders? Ligga på en brygga, kanske höra vågorna klucka eller bara koppla av och dra stickor ut hårna. Hela sommaren, varje morgon, hör du oss och de bästa bitarna i från Äntligen Morgon här på Mix Megapol. Äntligen Morgon presenteras av sökspecialisterna och vi är 118 118. Nu mer musik och bättre blandning.